klart som fan inte har sex med en get. Folk får tro vad de vill alltså. Oskar, nu får du vara ärlig. Vem är din YouTube crush? Okej, okay, ska jag säga. Okej, okay, ja. Emma Chamberlain. Ja, frågestund. Vart ser du själv om 5 år? Vad är det för jävla fråga? Alltså, jag ser mig själv med Rolex, brudar. Det är sommar, det är nice. Mm. Hörru, Oskar, jag hörde att du flyttade ihop med din brorsa nu. Flyttade ihop? Ja. Alltså inte på ett konstigt sätt, utan vi bor ihop alltså, tillsammans. På ett normalt sätt. Inte så här, inte sån bröder som, oh, you're my brother. Inte sån. Huvudsaken så här, vi har bott ihop fett litet i ett halvår och nu ska han flytta ifrån. Vi kommer bli särbos ett tag nu. Så det... Hur känns det då? Alltså, det kommer bli tomt, men jag har ju dig. Vet du vad du skulle kunna vara? Vinnaren av Robinson 2018. Jag har som mål liksom att vara med i Robinson. Ja, du har det. Jag tror jag hade slaktat. Kan du ta in er? Oj, det kommer hon alltså. Hon är fan fin. Vem? Vem är fin? Det är hon som var på frukostbuffén. Ska vi fråga om hon ska komma in i bilden? Ska du... Vi är ute henne på en dejt. Ska jag kolla? Vem? Hon ska jobba där. Nej. Alltså, det här är jättepinigt. Tja! Välkommen till inspel. Alltså, ja, nej men vi kommer stanna kvar här. Ja, fan. Det blir jättebra. Du jobbar på slottet alltså? Ja. Shit på dig. Har du haft spökbesök? Massor. Det är så. Vad var det värsta då? Det började spelas musik i ett helt mörkt, nedsläckt rum. Och sen kom jag in där och då helt plötsligt började spelas musik. Så du hörde musik när det var i rummet? Men ibland så möblerar de om och flyttar på biljardbordet. Och typ spelar biljard när vi inte är där och sådana grejer. Men hör ni att de spelar biljard och sånt? Vi har inte hört utan de gör det när vi har gått hem. Det är så? Ja. Albin hade en grej han ville fråga. Vart spökar det mest på era hotellet? I svit nummer 3. Svit nummer 3. Yes. Var det någon som sov där i natt? Ja. Vem var det? Jag vet inte, det var någon av deltagarna tror jag. Det är några härifrån? Ja, det tror jag. Så ni får fråga dem vad som hände. Vi kollar. De sa att det tändes lite lampor mitt i natten och att det var någon som spolade vatten. Sen har jag en till fråga. Mm? Hade du kunnat tänka dig att gå på en dejt med en Robinson-deltagare? Ja, men varför inte? Albin, det är din chans. Asså, ska du vara med? Ja, men det får du inte säga till någon. Fan vad nice, kul. Så är det. Grattis. Tack så mycket. Kan du ta hans nummer? Eller han hittar mig. Det är så här, vi ses på rum nummer 3 klockan 12. Klockan 1. Oh! Sådär. Alltså jag är som Amor, jag bara skjuter kärlekspilar. Okej. Mm. Nu har jag ett par spännande frågor för dig. Ja, jag får bara svara en, jag får inte välja båda. Du kommer få 2 alternativ framför dig. Mm. Inte framför dig, men jag kommer berätta. Bakom mig. Hey. 2 alternativ. Man kommer kunna se det som blivit valt mest. Okej. Okay. Av andra spelare. Okej. Och ni kan spela det hemma också, så kan ni berätta hur det gick för er. Få 100 000 kronor idag, men då kortas din livslängd ner med 5 år. Eller låta livet fortsätta i vanliga ordning. Få 100 000 och korta 5 år, 100%. Det är 100 000 kronor. Jag menar, går det så dåligt på YouTube? Nej. Fan, jag trodde det var 1 miljon du sa. Okay. Jag skiter i pengarna, jag vill leva 5 år. Det är nice. Oscar, han skiter i pengar. Jag bryr mig bara om kärlek. Och 1 miljon. Var det rätt? Japp, 67% tyckte som dig. Föra in ett tänt tomteblås i urinröret. Eller klippa av dina tår med en bultsax. Ja, jag tror du själv att man tar tomteblås alla dagar i veckan. Det slocknar ju så fort du åker in. Har du aldrig, när man var liten då fick man ju, du vet, en sån här termostat upp i rumpan. Eller vad heter det? Termometer upp i rumpan. Alltså för att ta temp. Fick man? Ja. Fick du? Visst är det vanligt. Han lägger sig så i fosterställning. Ja, så kör de upp en bara... liten... Sånt hade vi inte i Vitryssland. Körde ni upp då? Tomteblås. Så tänd tomteblås urinröret. Ja. Tänk om det är... Nej, urin! Jag trodde det var analröret. Var det analröret? Ja, men jag trodde... Nej, inte upp i urin. Nej, då ångrar jag mig. Okej, tårna då. Oh. Nej, jag sa ju att det var... Folk vill köra upp saker i urinröret. Alltså, det... Ja, de vill ju det. Ja, med alla kläder. Fram med tomteblåset. Nej! Oscar. Mm. Älskar sig Gordon. Kallar mig bara Bill. Baby. Sugar daddy. Oscar Gordon. Yes. Ta ditt eget liv. Eller låta 25 000 svenska förskolebarn dö. Jag måste bara, kul att det står svenska, vad fan just svenska förskolebarn. Just som svenska. Att där har, nej men där är ändå solklart så det svar ju, alltså barnen ryker. Hur ska du döda då? Nej alltså jag tar mig själv, där måste man ju offra en för lager liksom. Någon av dem kanske kommer på så här botemedel mot så här farliga sjukdomar och så här, det kommer ju fan inte jag göra. Fast tänk om en av dem kommer typ så här vränga halva jordklotet liksom. Ja det är fan sant. Då kanske du gör världen en tjänst. Ja om man tänker så. Du kan ta det är okej. Okay. Vad tar du? Barnen ryker. Nej jag skojar. Ja!
63% tyckte som du. 37% där ute hatar svenska förskolebarn. Vet ni vad jag får mig under här idag? Jag kör linne. Vart tog all min väge? Min bicka. Aldrig mer får be om ursäkt eller säga förlåt. Inte heller visa några tecken på att du är ångerfull. Eller aldrig mer får säga tack eller på något sätt visa tacksamhet. Det där är svårt. Alltså, man vill ju kunna be om ursäkt om man har gjort något dumt. Ja, eller men man kan bli hatad om man aldrig säger tack till någon. Okej, aldrig säga tack, aldrig säga tack. Folk vet ju att de gör en god gärning, så då kommer de bara tänka, ah, fan, han är dum i huvudet, han tackar inte. Alltså, jag tänker om Albin skulle ge dig massage nu. Ja, ge mig massage nu. Och sen vart det jätteskönt, och så du vet, så slutade han. Ja. Ja. Ja, men det där kan jag leva med. Det där, jag kör på det. Var det mig? Var det mig? Oh, nej. 32% tyckte som dig. Va? Mm, 68%. Jaha, jävlar. Ja, ja, men jag fattar, för då har de gjort något dumt och då behöver inte jag säga. Nej, vänta, nej. Nej, okej, bryt här, bryt. En fluga. Är det en fluga? Ja, just det, han är allergisk. Mamma glömde packa ner mycket. Och du ska ha varit med i Robinson. Om den där tjejen kollar på det här nu, alltså det är kört alltså. Suga på en äldre mans fötter. Ja. Eller? Känna och klämma på en äldre mans penis. Så antingen får du dra en rejäl. Vadå, alternativ två har jag redan gjort massa gånger. Oh my god. Alltså helt seriöst. Nej. Alltså jag jobbar ju i äldrevården, så då var jag tvungen. Det är sant. En gång låg så här jävla stor. Alltså korv som var så här lång. Så jag var tvungen att ta hela. Nej, okej, det räcker så. Nej, men man har fått tyvärr med om en del. Alltså det finns ju sjukdomar, du vet, pungen. Alltså som en saccosex här, eller vad var det? Har du så? Du har det. Vilken om? Ja, de ska få hoppa i. Ta min plats, jag vill inte vara med, jag vill inte vara med längre. Ni var fast eller cool, hoppa in. Varför är du så livrädd på mig? Jag är redo, jag har dörren öppen, jag är redo att hoppa ut. Hallå, jag har en riktigt saftig fråga till dig. Hade du sugit på en äldre mans fötter? Ja, men det här svaret. Nej. Eller känt och klämt på en äldre mans penis? Ja, inget av. Nej, men du måste välja, det är bäst eller cool då. Det är bara en äldre mans penis. Eller fötter. Antingen suger på en äldre mans fötter. Och då menar jag så här riktig, du vet, kall kalipoglass på en sommardag. Eller... Fick jag den här frågan? Han fick den också, han flydde direkt. Alltså inget av dem. Nu får du säga bara. Nej. Nej, men kom igen. Nej, men säg bara. Nej, det är skabbig. Nej, inget är skabbig. Alltså jag har suttit och svarat på massa jävla skit. Nej, det har du inte gjort. Skräm inte. Jag dör. Känner du äcklig obekväm? Jag måste gå nu. Nej, men hallå, kom. Hallå, jag kan svara på en annan fråga. Men svara bara. Kan du känna? Kom igen, svara. Nina hade klämt och känt. Men det var ju skönt att veta att Nina hade känt och klämt på den. Så ni har ju något gemensamt. Ja, verkligen. Vad sa du? 0, 7, 3... Ja, jag tar det sen. Det är ju perfekt nu då, brorsan flyttade ut. Ja, vad hade du valt då? Ja, men jag sa ju det. Jag har ju känt på massa jävla snopp, äldre män snoppar. Alltså jag jobbar i äldreboende gruppbostäder. Det är klart man tar på snoppar då. Man måste ju tvätta av torken. Du är säker på att ta på ett äldreboende du jobbar på och inte något annat? Vad då vet du? Va? Nej, det låter inte som ett äldreboende. Ja, han gav mig pengar så fick jag komma in på kvällarna. Och sen fick jag sova där och sen var det klart. Det låter inte som ett ålderdomshem. Det låter inte som att det låter inte som ett statligt jobb. Fina kläder fick jag. Jag fick mat, pengar. Ja. Men vilka arbetstider var det? Ja, det var 9-7 på morgonen. Jag skojar. Japp, 56% har jobbat på samma jobb som dig. Är det någon annan som varit med och svara på de här skiva frågorna? Ja, Hansius. Hansius? Japp. Nice, min bror. Och någon. Fan, det hade jag gärna klämt och känt på. Ha sex med en get en gång i månaden under ett helt år utan att någon får veta. Eller inte ha sex med en get, men alla skulle tro att du har haft det. Ja, vad fan tror du? Jag inte har sex med en get. Hur fan, det var det vidrigaste. Klart som fan inte har sex med en get. Folk får tro vad de vill. Alltså, det, Espresso skulle. Mustia Mauri skulle fråga hur det är att äta getost och ha sex med en get samtidigt. Ja, då får de tro det. Men jag vet ju själv innerst inne att jag... Nej, fy fan, man kan ju inte ha sex med en get. Ja, men, alltså, hade du haft det? Eller? Nej, men de låter lite mänskligt också. Så det hade nog funkat bra, tänker jag. Tänk på att geter låter mänskligt. Alltså när de skriker. Vadå, hur låter det? Och det där går du igång på? Nej, jag bara ser att det hade... Alltså... Det var, annars kommer... Han drar nu. Ja, är det någon som vill vara redigerare, kameraman och Vlad, så... Kommentera ovanför videon här. Okej, inte ha sex med geten. Nej, för fan. Okej, så inte ha sex med geten, annars skulle tro att du haft det. Ja. Oskar, vi bor i ett väldigt märkligt land. Hade du haft det? Jag har inte haft sex med en get, det är det sjukaste jag hörde. Alltså. Ja, så säger alla. Du står med ensamma meningen. Nej, alltså, jag tror genuint att du hade gjort det alltså. Genuint? Ja. Get? Nej. Men det är så här, ju längre bort från Stockholm man kommer, desto mer bekväm känner man sig vid. Ja, Albin är ju från Göteborg. Och vi knullar inte getter alltså. Är det över? Oskar, det är över.
Oh. Gillar du videon, glöm inte att prenumerera, slå på notisklockan, lämna en liten, ner på vår kanal, finns ner i beskrivningen. Prenumerationsknapp! Jag det fel. En liten like, skriver du. Like! Snyggt! Nej, mer energi. Ja, mer, ja, det där var inte, mer energi. Like! Nej, hör jag, fan vad det är. Jag har inte halsen. Like! Vill du flytta in till mitt hus? Nej. Jag kommer att skaffa ett par jättesnäpp. Nej. Hej då!